ju mer bilar man har måste man ha mindre och mindre bilar. För annars får man inte rum i garaget. Så nu vet jag inte vad nästa objekt kan bli. Det kanske blir en Fulda. Höga trösklar. Det och det. Hallå, hallå! Hej, hej! Hur är läget? Det är jättebra. Det var ett tag sedan vi sågs. Ja, det var ju ett tag. Det var lite andra bilar, Tatraplan och lite custombilar då. Jag tror det är den enda custom Tatraplan som är gjord. Ja, jag höll på i cirka 10 år med den. Mycket rost, mycket jobb. Dodge Matador som jag har byggt för 20 år sedan. 2003 var den färdig och då blev den Sveriges snyggaste bil. Oj! En Bond var det också, ja. Den var inte vacker. Make G. Ja, och nu har du byggt något nytt. Nu är det nytt. Det var en Tempo Hanset 1950. Trehjulig lastbil. Ja, lite udda sak det också. Kan man säga. Ja, den har ju stått i avställd sedan 1960. Och den har gått i Norrköping som blombil en gång i tiden. Mm. Men nu ska han ut på lite träffar istället. Ett nytt liv. Men var hittar du den här någonstans då? Ja, det är ju den har varit tvärs över gatan här, stått i en lada. Jag har ju försökt köpa den förut men nu fick jag köpa den. Nej, den har stått inomhus sedan 1960. Den var ju i bra skick egentligen. Det var ju lack och så fattades ju massa grejer. Som startmotor och kannringar och fönstermekanismer och grejer. Och det går ju inte att få tag i. Startmotorn var ju det största problemet för det höll jag på att köpa massa startmotorer och ingen passade. Till slut så kom jag ju på att det här med båtmotorer de har ju, går åt andra hållet. För det skulle denna göra. Sen är de ju mindre mellan bulthålen. Och då köpte jag bara en på vinst och förlust. Den passade i alltihop, kuggar och alltihop. Så det funkade bra. Och sen kannringar och sånt fick jag ta när jag hittade de firmor som tillverkade kannringar på mått. Så det i Spanien någonstans. Så det fick jag till sen. Alltså det finns ju en till i Norrland, det vet jag. Men sen finns det en klubb i Tyskland men jag har ingen klarhet i hur många det finns. För det går inte att förstaga några delar eller någonting av dem. De svarar inte på det. Jag tror inte det finns så värst många. Det är bara 40 medlemmar i klubben så det kan inte vara så många bilar i Tyskland heller. Så. Det där var smart, eller? Ja. Men du, vad är det för motor i den här? En ILO, 2-cylindrig 400. Oj, en riktig racermaskin. Ja, men 14 hästkrafter. Det var fräsigt avgassystem, eller? Ja, precis. Det är nog trimsystemet det, för det är lite skruvat där. Räfflat, vad heter det? Ja, de har varit på att. Men den driver på framhjulet? Ja, den driver på framhjulet med kedja där. Och det är jävligt dålig vändradie. Ja, här sitter ju sen går det ju en stor kedja ner här som driver det. Och så följer ju motorn med runt, det är därför det är så dålig vändradie. När man svänger, det går inte att svänga så mycket här. Det följer ju med här, alltihop. Och vad kör man för hastigheter med sånt här? Ja, då vågar man sig upp i 50 så är det nog bra. Nej, det är ingen långfärdsbil kan man inte säga. Det är ju, de använder ju in i städer och kör ut ved och koks och sånt här. Så det är väl mest det. Men räknas det som motorcykel eller bil? Nej, det är en registrerad som lastbil. Lastbil? Ja, den lastar ju 800 kilo. Det är så jävla svårt att växla. Jag fattar inte det. Man får ju ta med 2 händer, vet du. Ja. Va? Så. Va? Hur många växlar är det? Är 4-växlad.
Jag lyckats få i ettan och backen. Och trean. Så det fanns ju många versioner med olika långa flak och med skåp på. Och med de högre så hjulen satt innanför liksom i flaket också. Lite olika modifikationer. Men sen tillverkas ju nya idag, kopior. Den här Baja eller vad fan de heter. I Indien. Det är ju en kopia av de här. Fast det är ju nya andra typer av motorer och sånt. Vad ska du ha den här till då? Ja, det är väl likadant som alla andra, man vet inte riktigt. Nej, jag gillar ju mest att plocka och grejer och jaga delar och skruva. Och man ska ha det sen, det är en annan sak. Men ja, kommer väl något. Nej, det är kromat. Fast jag har ju haft dem omkromat då. Det fanns ju med utom den, för den har jag ju hittat sen en eftermarknad. För det är samma som Tempo-Matadoren också. Men de andra fanns ju med. Lampor och backspeglar då? Ja, det saknades ju. Just det är från en traktor som jag gjort om. Fästena bara. Och lackat om. Men nej, sånt saknades också. Man glömmer ju mycket som fattas. Ja. Ja, de här sidorna har jag klätt om. För det var ju egentligen var det ingenting, det var bara plyfa från början då ju. Och det var jag klätt om, men sätet är ju inte omklätt i original. Och hur är det med flaket då? Jag har inte gjort, jag har bara målat det. Det var bra skick på det med. Det är bara målat några gånger så. Nej, det är otroligt att det har hållit sig så bra så länge. Flak och sånt brukar ju vara förstört precis. Men den har aldrig stått ute redigt så. Nu öppnar vi det hemliga arkivet här. Där står den. Nu ska vi se om vi kan få på någon ström bara. Det är en Mercury M1 1951 pickup, en ganska ovanlig pickup. Ja, det är ju som en Ford F1. Det är ju egentligen samma bil. Fast det var andra komlister och sånt på Mercury. Tillverkas ju i Kanada. Annars är de väl likadana ska jag tänka mig. Jag är inte så insatt i dem men jag tror det är likadana. Om tittar på bilder i alla fall så är det likadant. Den köpte jag helt i delar. Så den har jag haft en hel del jobb att plocka ihop och försöka lista ut vad allt ska vara till. Och det var ju så mycket andra delar som var med. Det var Volvo-delar och folkvagnsdelar och allt låg i de där kartongerna. Som inte tillhörde till den bilen så det var ju lite svårt att lista ut. Och sen var det ju jättemycket som fattades. Och det fanns inga delar överhuvudtaget i Sverige att köpa liksom, till de här. Så den var jag lite trött på ett slag. Jag såg att du satt upp en lapp i garaget. Ja, just det. Köp aldrig en bil i ballonkartonger. Påminnelse. Nej, så var det ju motor och sånt var det ju en 302. Den var ju också nedplockad i delar och där hade man ju också lite problem att få ihop och det skulle slipas och
ventiler och allting sånt där. Och sen när jag skulle starta den sen så gick han på bara de udda cylindrarna. Och då tänkte jag fan det är något fel med fördelaren så jag skiftade kablarna där. Då gick han bara på de jämna cylindrarna. Och det hade jag lite problem att lista ut vad det var. Men då hade de en kam från en 351 och den är annan tändföljd på. Men de passar ju i båda motorerna. Så sen gick han rätt igen. Jag bara frågar ungefär där. Det enda som fattas är värmepaketet där, men det ligger hemma nu. Jag har inte bara kommit, det har varit för renovering. Så det var ju en sida som låg i de här då från början. Men den var inte med, den var borta. Ja, jag har ju plockat ihop allt sånt, motor och allt sånt här själv, men avgassystem och sånt passar ju jävligt dåligt. För att du ska gå runt den där jävla styrsnäckan där nere. Så det är inte så märkte. Jag fick plocka ihop den i delar runt styrsnäckan och krångla ut den där igen. Det är ju rejäla signalhorn här uppe i taket. Han hade ju börjat med han som ägde den då, han hade ju börjat med ramen var ju iordninggjord och bromsa. Och sen låg ju resten för sig då. Skärmar och kaross och hytt och det. Mycket som fattades. Sådana här grejer som fattades. Handskfacklucka fattades då. Jaha, hur får man tag i en handskfacklucka till en sån här? Jo, jag lyckades få tag i en i USA då. Efter många om och men. Och när jag väl fick hem den, då ringde han som ägde den. Jag hittade handskfackluckan i duschen. Så det var en extra handskfacklucka i alla fall. Det fanns ju inga sådana här flakgrejer, det fanns inga skruvar, det fanns ingenting. Allt fattades sånt här. Och så köper man lite fel grejer och sen får man lägga det på hyllan. Då har man en massa grejer som man inte behöver. Så det är ju som vanligt. Den blir ju större och större, den hyllan. Det är problemet med internet. Nu är ju han komplett i alla fall och han kommer att bli till salu också. Det kan lika väl tala om här. Kanske är någon som inte ser. Jag har ju inte så stor nytta av den egentligen. Nu när jag har fått en ny pickup. Så den kan jag ha och köra till tippen nu istället. Det här är min raggarbil. Här är trångt här framme, precis upp i väggen. Här. Nu ska vi se. Ja, det är en Cadillac 49 sedan 1. Ja, som jag har som kör lite på cruisingar och sånt här med. Fungerar mycket bra, går fint. Det är lite roligt för du hade ju glömt bort att du hade den. Ja, förra gången vi var här så tänkte jag inte på att jag hade den här. Men vi får spara lite då och då. Den har jag köpt tillbaka. Jag är inte säker att jag hade den just då när du var sist. Utan jag har ju haft den en gång förut och så köpte jag tillbaka den igen. Jag saknar den lite som... Ja. Det var meningen att jag skulle kapa tak. Jag skulle göra om den här till custombil egentligen. Eftersom jag hade ju en Bjuck 49 custom. Ja. Och det är ju samma modell egentligen på bil. Så jag har ju en omgång rutor som är färdigshoppade. Så tänkte jag kan ju koppa denna och sen har jag ju färdiga rutor och alltihop. Men sen kommer jag att tänka på hur jobbigt det var att shoppa koffertluckan på den så jag tröttnade. Gav jag upp. För tillfället i alla fall. Alla de här 49 Cadillac och Bjuck och de såg ju i stort sett likadana ut. Det var ju andra skärmar på dem bak då. Annars Bjucken såg ju likadan ut ungefär. Det var ju rätt så tuff modell tycker jag. De här fränt med tanklocken här inne i. Ja, säkert var ju den 4 det vanligaste i USA då. Som var ju bekvämast att åka i. Och sen var det ju, fanns ju de här kupéerna. Och tvådörrar med ett annat tak då fanns ju också. Oj så dammigt. Det märks inte varit ute på sen förra året. Det är också en Cheva 350 i den. Ja, den var det jag köpte den förra gången också. Fast nu är han som hade den emellan här renoverade. Satt på andra toppar, aluminiumtoppar
Och lite sånt där. Ny förgasare och allt möjligt sånt där bytte han. Allt är inte iordninggjort så att säga. Men denna funkar ju så alla väder. Den kokar aldrig, det går perfekt. Ja, Oldsmobile Custom Cruiser står det på den där. En 91. Det är lite olika bilar. Jättestor är den. Ja, man kan ju tro det, men det är nog bara, ser bara ut så att den är inte större än Chrysler eller de andra bilarna. Han är under 6 meter. Men det ser ju väldigt stor ut. Det gör det. Jag kom in på bilprovningen i förra veckan och besiktade. Nej, den kan vi inte ta, sa de, men den är för lång. Nej, bara kör upp så att jag... Ja, det var inte så farligt, sa de då. Ovanligt fint skick alltså. Det var en herrgårdsvagn. Bilsport hade ju någon aktion där uppe i Emmaboda. Fyndbörsen Live hette det ju. Och då råkade jag parkera bakom denna så jag köpte han ju. Jag bara steg ur bilen och köpte han. Det var dagens snabbaste affär, sa de. Jo, jag har kört lite i sommar med han, men jag tyckte han var så jävla fint skick på den så det var därför egentligen jag köpte han. Långlucka. Och sen är det ju, här är ju säte. Ett säte till bakom här. Här ligger ju till och med plastmattorna kvar. Du, den här var jättefint skick. Så fäller man upp där så kommer ju nästa. Där borta kommer ett säte till då. Sen går det fälla, de här är ju sån här dubbel action. Det går ju fälla så med. Om man vill. Ja, det var likadant här, där Bjuck fanns det ju en som hette Vista Cruiser och sen Oldsmobile och ja, det fanns ju, de körde inom koncernen lite olika, samma stil så att säga. Lite annorlunda grejer bara. Det här är ju så, det är jättesnyggt, alltså det är inte jättefin överallt. Det blåste ju bort sån. De har ju torkat limningen antagligen. Men blåste det bort första dagen jag hade den. En sån, och jag hittade det ju aldrig. Och det är bara 91 som har dem. Den linjen, de andra är raka. Men jag hittade på en skrota i USA som jag fick tag i. Den luktar liksom ny på insidan. Ja, det här la de ju på vet du, för solens skull. När de stod ute då. Jag vet inte hur mycket den har gått faktiskt, men den har nog inte gått så värst mycket. När man tittar på bilen och inne i och överallt. 113337. 113378. Jag tror inte det är så värst långt. Man tittar i motorrum och sånt, det är precis som nytt. 305. Det är ju insprutad. Så de tar ju inte mer än ja, de ligger väl på en liter, en och två kanske max. Så de går billigt. Men vad ska du ha den till då? Vilka frågor? Vilka frågor? Nej, det vet jag inte. Nej, men jag tyckte det var ju bara det att det var, jag ser som på Antikrundan, skicket. Det var det jag föll för. Men nu har du inga projekt, vad ska du göra nu då? Nej, nu har jag inga projekt. Men om jag säljer någon bil så får jag rum med en bil till. Då kan jag ju komma igång igen. Så, något roligt, udda. Och så jag tittar förbi nästa gång jag har vägarna förbi. Ja. Ja, men då får vi säga på återseende då. Ja, okej, det hörs. Hej på det. Hej.